Om du har problem med ljudet efter att du har kopplat in hörlurar eller headset så finns det några enkla saker som du kan kolla själv. Kolla först och främst att kontakten sitter i ordentligt. Ibland kan det hjälpa att dra ut den och sätta i den igen. Kolla om det finns någon knapp som stänger av ljudet. Den kan sitta på olika ställen. Vanligast är att den sitter på sladden. Kontrollera datorns ljudinställningar. På Windows 7 klickar du på Windows-knappen nere i vänster hörn och skriver ljud i sökfältet. På Windows 10 klickar du direkt på förstoringsglaset och skriver ljud. Välj det som enbart heter ljud i listan. På fliken uppspelning letar du upp de hörlurar du kopplat in. Om du är osäker på vad som är vad kan du högerklicka och välja testa. När du får ljud i hörlurarna är det rätt och då klickar du på den du vill använda och därefter på standard. Gå vidare till fliken inspelning. Här kan det också finnas flera enheter och tricket är att dutta lätt på din mikrofon och kolla var någonstans det rör sig. Klicka på den enheten och välj därefter standard. Klicka sedan på egenskaper och nivåer för att ställa in volymen på mikrofonen. Nu är allt klart och du kan avsluta med okej.